Blåvitts del. Snabbt lag om Manovic. Nytt inlägg, flakt sådant. Vad tar den där bollen vägen? Kommer han runt här? Det gör han ju! Men! Ja, det är ju riktigt bra! Det är... Ut mot Omanovic, tillbaka mot Lundeberg. Lundeberg tillbaka till Omanovic. Fint, in i straffområdet. Chippar in bollen och avslut. Och då har vi första målet i matchen. Det går då till hemmalaget som i den 26:e matchminuten kan göra matchens första mål. I spark den här gången och kan någon gröntröja utnyttja det i sådana fall. Här kommer bollen, ja, den är ganska bra den också. Här kommer kanske skottläget, ja det kommer skott också. Men fastnar på vägen. Faran inte riktigt över ännu för hemmalaget. Och ja, vi ser. Pettersson till Olander. Kompassningsspel, Rasmus vänt, han tar sig förbi där ute på kanten. Hittar utrymme in i straffområdet. Fick hitta mot första stolpen och det är så när. Hoppsan, bollen mot Hampus Stoltz. Stoltz tar sig förbi, kommer in i straffområdet. Stoltz, och så tappar Ramos bollen. Bosner som har tagit frisparkarna tidigare i matchen. Här står man och kvartar lite i Eskis minne. Och fallmöjligheter för Ljungskile ett par gånger om där.